Den blå och gula flaggan är nu kanske den mest populära i världen, eftersom den associeras med frihet för människor i olika länder och olika delar av världen. Den blåa och gula är ju inte bara Ukrainas färger utan även Sveriges. Och det här är naturligtvis ingen slump. Det är ödet. Vi står enade för frihet, för människors fredliga liv och alla människors värdighet, för rättvisa. Och en varsam syn på världen vi lever i. Därför är det inte alls ologiskt att Sverige är ett av de länder som gett Ukraina allra mest stöd i det nuvarande läget. Vi är mycket tacksamma för det. Det har gått en månad sedan det fullskaliga kriget som Ryssland drog igång mot vårt land inleddes.